Siri, kan du skynda dig? Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Nu börjar hon i nästa låda. Siri, snälla, det räcker nu. Det har blivit ett litet uppehåll här på min YouTube-kanal. Och ni som följer mig på Instagram, ni vet redan. Men ni kanske ser någonting lite konstigt nu direkt. Här. Ny katt. Det är Sigge. Vi passar honom för att mina föräldrar, de är på semester. Alltså det går ganska bra. Han är väldigt sur, låter mycket, fräser mycket. Och det är liksom inte våra katter vana vid. Selma och Siri är inte rädda för Sigge. Även fast han försöker skrämma dem väldigt mycket. Men Sigge är däremot väldigt rädd för både Selma och Siri. Selma och Siri har faktiskt varit väldigt snälla. De vill ju väldigt gärna gå fram och lukta och hälsa. Och det vill inte Sigge. Och de har försökt göra det många gånger. Men när han liksom fräser och morrar till så liksom backar de undan. Och låter oftast han bara liksom. För de känner ju säkert av att han är väldigt rädd. Och de vill ge honom lite utrymme. Selma har pussat Sigge på nosen några gånger. Och då fräser han. Och Selma och Siri, när de går förbi honom och sånt här, så går de liksom förbi försiktigt. De gör inga hastiga rörelser. De försöker inte skrämma honom. Igår så delade till och med Selma och Sigge på kattklätterställningen där ute. Låg och sov där tillsammans. Så det funkar bra. Han här är bara en väldigt sur katt. Är du skönt att bli klappad? Ja. Anledningen till att jag har liksom försvunnit lite, det har med min medicin att göra. Som ni säkert vet så har jag ju påbörjat medicinering för min ADHD. Förra veckan så höjde jag till 54 milligram. Det var inte en så jättetrevlig upplevelse. Jag har haft så extremt mycket ångest. Alltså det har varit hemskt. Jag vet inte, jag är hela tiden på helspänn och varenda liten grej bara så här triggade mig så extremt mycket. Saker som jag liksom aldrig så här reagerar på annars. Om Seb bara typ så här höjde rösten lite för att han typ stod i köket och kallade på mig och jag var i ett annat rum. Så att jag liksom skulle höra honom, så blev jag liksom helt, alltså typ helt förstörd. Och det var i samband också med när Sigge kom hit. Första dagen så gick han runt och morrade och fräste hela tiden. Och alltså jag mådde så jävla dåligt av det. Jag vet inte, jag bara fick för mig att han typ skulle döda alla. Och ja, alltså jag vet inte, jag vågar typ inte klappa honom. Och jag är liksom inte rädd för katt. Och jag är inte rädd för Sigge. För jag vet ju att han inte skulle göra någonting. Jag vet att han bara går runt och är sur. Men jag var liksom rädd för honom. Jag vågade typ inte klappa honom. Jag var rädd för att ha Selma och Siri i närheten av honom. Alltså så här. Jag var bara så här överdrivet jätteorolig. Och liksom så extremt mycket ångest. Och så fort någonting jättelite bara så här gick lite fel, så fick jag en panikattack typ. Exempelvis i förrgår, Sebbe välte min lampa och alltså jag kunde inte hantera det. Jag bara började gråta som en galning, hyperventilera. Jag fick inte luft, jag alltså riktig panikattack. Och Sebbe liksom bara fick också panik och bara jag måste köra dig till akuten och sånt här. Och jag bara, för att jag vet ju innerst inne vad det är, så jag bara nej, jag måste bara lägga mig ner och andas så liksom går det över och sånt här. Men det jobbigaste nu de här dagarna är liksom, det kvittar liksom vad jag har gjort. Ångesten har inte försvunnit. Och jag har typ varit så jätteorolig över allting. Och det har varit en jättehemsk känsla i kroppen. Så jag har inte alls mått bra. Och därför har jag liksom inte vloggat. För att liksom, vad ska jag spela in? Men jag var på psykiatrin igår. För att jag går ju på så här uppföljning varje vecka. Ja, berättade jag om mina besvär och sånt här. Och vi kom fram till att jag ska inte ta 54 milligram, utan jag ska sänka till 36 igen, för att då mådde jag bättre. Jag ska ta 36 milligram på morgonen
i en vecka nu. Sen efter det ska jag testa att lägga till 18 milligram på, alltså typ i 11 tiden. För att jag känner ju att det håller liksom inte i sig hela dagen. Och jag känner ju att jag vill ha verkan längre. Det enda problemet är ju att jag inte har fått något nytt recept. Så jag har ju liksom inte kunnat hämta ut någon ny medicin. Och jag har precis liksom hämtat ut 54 milligram. Köpt det för skitmycket pengar. Så jävla tråkigt. Men som sagt, jag har inte fått receptet än. Vilket jag stör mig lite på. För att jag hade ju gärna fått det igår. Så jag hade kunnat hämta ut igår. Och kunnat liksom ta det även idag. Alltså jag vill heller inte så här ta paus. Ett. För att jag mår ju skit. Och jag behöver ju medicinen för att må bra och fungera. Två. Det känns liksom inte som det är så bra att så här sluta, börja, sluta, börja, sluta, börja. Jag hoppas jag får det idag så jag kan hämta ut. Jag tänkte egentligen gå till apoteket nu och hämta ut receptet. För att jag har ett annat recept som jag ska hämta ut. Plus ett paket på andra grejer som också är på apoteket som jag ska hämta. Men ja, jag har inte fått det än. Så jag kan ju inte göra det förrän jag har fått det. Här är mina nya solglasögon förresten. Skitsnygga tycker jag. Jag ska bara gå till ICA för att jag har ett paket där. Jag vet inte vad det är. Jag misstänker att det kanske är grejerna från Elf som jag har beställt. Men jag vet inte för att... Alltså det är inte samma... vad ska man säga? Spårningsnummer. Men det kan ju vara så att de har liksom kommit till Europa. De har... gått igenom någon tull och de har typ gett en ny spårningslänk eller någonting. Jag vet inte om det kanske är så. Jag hoppas lite att det är min melatonin som jag har beställt. Men jag har redan den tillagd i postnummerappen med en annan spårningsnummer. Och det är inte samma. Så jag vet faktiskt inte vad fan det är för paket som jag har på ICA. Men jag ska gå och hämta det i alla fall. Sebbe har tagit mina nycklar. Han har tagit sina nycklar. Han har antagligen de liggandes redan i sin ryggsäck. Och sen så har han tagit mina nycklar. För att han tog bilen i morse. Så han har bådas nycklar. Och nu kan jag liksom inte lämna lägenhetshuset på hela dagen. Och jag tänkte lite att vi har sånt här extra nyckelgrej här. Som vi aldrig använder för att det liksom, det tillhör inte lägenhetshuset. Och om det så här inte fungerar så är det vi som får stå för det själv. Så jag hade ju liksom kunnat använda det och de nycklarna. Men, alltså vår portkod fungerar inte alltid. Det är lite så här från och till. Vissa dagar så funkar den bara inte. Och då kommer man ju liksom inte in i huset igen. Och då är jag utelåst från hela byggnaden och behöver liksom stå utanför. Antingen till någon granne ska gå in eller till klockan 5 ikväll när Sebbe kommer hem. Nej. Den funkar inte. Självklart så har jag ju världens otur. Och portkoden funkar inte idag för att jag skrev till Sebbe och han svarade. Han skrev att han kunde köra hit här och lämna dem vid 11. Och det är om en timme. Men så skrev jag att jag kan ju testa med de andra nycklarna. Och då om portkoden inte funkar, vilket jag hoppas att den gör. Så behöver han liksom inte köra hit i onödan. Så jag tog chansningen. Och så testar jag nu och som ni ser så funkar inte portkoden idag. Alltså jag fattar inte varför det är så. För det är liksom inte... Det är inte varje dag, utan det är bara ibland den inte fungerar. Pissställe. Jag går till ICA, hämtar mitt paket. Sen så får jag bara gå lite runda. Sätta mig på en liten parkbänk kanske. Jag låste alltså ute mig själv för det här jävla sketna paketet från fucking Estrid med... rakblad som jag inte ens behöver. De har ju en sån här prenumerationstjänst när man har beställt en sån här Estrid rakhyvel. Och så har jag ju valt typ en gång om året. För att jag tror att det är typ det, alltså så här, man kan välja så att man inte får hela tiden. Och så nu har jag ju glömt bort att skjuta upp det ett år till. Så har de liksom blivit skickade. Även fast jag inte vill ha dem för liksom... Jag har fortfarande inte ens använt upp de jag fick förra året. Så jävla tråkigt. Jag trodde ju i alla fall att det skulle vara alltså någonting kul. Och jag fattar inte hur har inte det här paketet kunnat bli levererat i min brevlåda. Det är ju pinsamt att den här
har kommit till ICA. Så kan ni gå. Här borta skådar jag en liten bänk i solen. För det är ganska kallt ändå. Känns som att jag är lite lär också. Sitta här en stund. Eftersom jag på senaste tiden har liksom varit på alltså läkarbesök och sånt här så jävla ofta. Så har jag ju kommit upp i belopp så att jag har frikort. Och då tänkte jag lite så. Jag ska utnyttja det liksom. Att det nu är så här gratis. Alltså jag har ju haft liksom jättemycket problem med min hud de senaste åren. Och jag har liksom så här gått runt och trott att jag har akne. Och försökt behandla mig för det. Men jag har liksom så här, jag har testat varenda jävla grej som ska funka. Och ingenting har funkat för mig. Och det har bara liksom blivit värre. För någon vecka sedan så började jag liksom läsa på lite mer och kolla på lite andra saker. För att jag drog lite den här slutsatsen att om jag nu har försökt att behandla akne i flera år. Och använder produkter som ska fungera och som fungerar för alla andra. Då kanske det inte riktigt är det som är mitt problem. Så jag har läst runt lite och sen så kom jag in på rosacea. Rosacea kan se exakt ut som akne. Och det är väldigt många som tror att de har akne fast de har rosacea. Så jag började läsa på om det och allting stämde liksom in på mig. För typ en och en halv vecka sedan så började jag liksom behandla min hud som att jag har rosacea och följa alla råd som man ska följa om man har rosacea. Och min hud har blivit så mycket bättre. Så jag bokade faktiskt ett läkartid på doktor.se. Jag var lite så här osäker på om jag hade behövt liksom gå till deras vårdcentral för att jag är ju redan listad där. Det är det som är min vårdcentral. Men det funkade liksom genom appen så imorse hade jag ett läkarmöte och jag hade skickat bilder och sånt här och han sa det i läkaren att ja men det är rosacea liksom, det är det jag har. Så jag fick liksom den diagnosen plus att jag fick ett recept på acelinsyra som jag ska hämta ut som jag ska börja använda för att se om det blir lite bättre. För att det har liksom blivit bättre men jag har fortfarande liksom alltså det här som ser ut som liksom finna och akne. Jag vill liksom få bort det lite mer och det ska det hjälpa med. Där kommer han, räddaren i nöden. Hej. Tack så mycket. Det var jättesnällt. Nej, jag vet. Ja, detsamma. Hej då. Hej då. Hej Sigge. Nu är jag hemma igen. Ja. Hej. Jag har massa saker jag måste komma ihåg och skriva in i min kalender. Nya tider till psykiatrin, jag har någon undersökning jag ska gå på lasarettet plus att jag har fått så här blodprov som jag behöver boka in. Ett vecka 21 och ett vecka 25 tror jag. Så var det en vecka. Vecka 25. Miss. Men jag måste kolla hur det går med älgarna. Men det verkar typ som att jag har missat den första. Det står kontrollrummet bekräftar första simmaren. Men den står fortfarande på noll. Så jag vet inte. Alltså jag blir så ledsen om jag missar det. För att jag har aldrig någonsin fått se den första. Och jag har så här kollat jätteintensivt. Nu har jag efterforskat det här lite och det verkar som att de, alltså man kunde bara se älgen som simmade på så här extra kamerorna. Så de har liksom inte visat det på liksom den här livestreamen som man kan se hela tiden. Så typ, de har också missat den och man såg inte det alls bra. Och det var inte insummat eller någonting. Hej, mitt namn är Tova. Jag har bara en fråga om ett recept som skulle skrivas ut till mig som fortfarande inte har kommit än. Alltså det är ju ganska brådskande för min medicin är slut och det skulle ju skrivas igår. Men jag har fortfarande inte fått det. Alltså jag fattar inte vad fan de sysslar med. De vet ju om jag hade ingen medicin. Allting var helt slut. Och de har bara skrivit ut 54 milligram till mig.
då har jag inga tabletter att ta. Jag tycker det är jättekonstigt när de så här har suttit och sagt att jag liksom ska ta det dagligen och för att man liksom vill göra en utvärdering för vad som är bra, och då behöver man ju också ta det dagligen för att se. Det är ju jättekonstigt om man tar medicin, så helt plötsligt slutar med det, sen ska man börja igen. För det blir ju en liten så här chock för kroppen att hela tiden hålla på att börja sluta. Jag fattar heller inte varför jag skulle få alltså 54 direkt, för man inte vet att det inte funkar. Hade det varit bättre om jag hade fått utskrivet liksom 18 igen, så att jag bara kunde fortsätta att ta 3 stycken. Så om det skulle vara något fel så kunde jag ju bara så här själv inte ta 3 och bara ta 2 eller bara ta 1 exempelvis. Men nu har jag bara de här 54 och man får inte lov att dela dem. Vilket jag kan säga att jag faktiskt gjorde i morse, för att jag hade inget annat val. För jag, som sagt, jag ville inte liksom så här sluta mitt i allting, för det känns ju helt konstigt. För liksom jag kommer med skit och sen så vet jag inte hur jag kommer med om jag höjer igen. Jag pallar liksom inte med att kroppen får den här focken med höjningen igen. För då får jag skitmycket ångest och mår skit. Det är liksom så här, det går att slippa, så varför ska det inte funka? Det är bara störigt. Jag försöker mysa med Sigge. Jag får lite panik på hela den här situationen. Alltså hon sa ju till mig att jag skulle skriva på 1177 också, och det gjorde jag. Efter att hon har sagt att det stället jag ringde till inte var rätt, och så tog jag det andra som står i mina journaler, och då står det att det stället de svarade på mitt ärende, de skrev att de inte kan hjälpa mig och att jag har skrivit till fel mottagning, och så hänvisar de mig till mottagningen som jag ringde till, som också säger att det är fel. Så alltså, jag blir bara så fucking trött på att liksom ingenting stämmer, och alltså att det är så jävla standard. Man bara blir skickad fram och tillbaka, så det är ingen som har koll på någonting, och alltså ja, jag blir bara så jävla trött. Och det är också de här mottagningarna som de har sagt till mig att jag ska kontakta, och så helt plötsligt så nej, så är det fel. Alltså jag fattar ingenting. Så här, nu när det är en sån här akut situation. Och sen hade jag också liksom så här velat ha kanske lite rådgivning på vad jag ska göra. Är det bäst? Alltså, ja. Jag blir så fucking trött. Det är ett sånt jävla skämt. Det är verkligen det. Jag är så trött på att ha med vården att göra. Han spann faktiskt precis. Han är lite så här, alltså han är ganska kälen, men han vill typ inte visa det. Jag rotade till och med fram den här jävla lappen som jag fick när jag varit på de här besöken hos sjuksköterskan, som hon gav till mig, där det står liksom så här telefon som jag kunde ringa, och som hon sa att jag kunde ringa när som om jag hade frågor och behövde hjälp med någonting under tiden. Alltså jag är hemma och inte är på besök. Och det var exakt det här numret som jag ringde innan, där hon sa till mig, hej Sigge, där hon sa till mig att det är fel, att jag har kontaktat fel mottagning. Alltså alltså jag blev bara så arg, och sen så blev jag också så här orolig, för liksom det känns inte särskilt säkert att hålla på med behandlingen där. Jag, som nu när jag har mått så här jävla dåligt, när jag haft den här jävla ångesten, så har jag så här övervägt att jag skulle ringa dit och be om råd. Men sen har jag inte gjort det, för att jag bara så här, ja men jag vill typ inte vara jobbig, jag ska ändå dit där, och så är det bättre att avvakta liksom. Men om det liksom skulle hända någonting allvarligt och jag känner att jag har frågor eller någonting, då känns det ju liksom inte särskilt bra att det, jag ringer dit och de säger att jag har kontaktat fel och jag seriöst har fått det där jävla numret av dem när jag har varit där. Det är liksom, det känns inte särskilt tryggt att så här, alltså om det nu skulle vara någonting, så har jag ingen att kontakta. Typ som nu, när jag är i den här situationen, så är det ingen att kontakta. Det känns liksom inte tryggt överhuvudtaget. Alltså jag vet inte, jag har typ så här googlat runt på och se om det är någon privat klinik här i Helsingborg som man kan fortsätta sin behandling för, eller hos. Men alltså jag hittar typ ingenting, och jag har ju liksom så här jättemycket mer ångest än vad jag vanligtvis brukar
har och det blir jättemycket värre. Och sen liksom nu när jag tänker så här att då händer det någonting och så finns det liksom ingen hjälp att få. Och det, ja, alltså det har ju liksom visat sig nu att det är så det är. Och ja, alltså det känns ju bara jättedumt att inte ha någonstans att vända sig när det liksom går åt helvete och man hade behövt hjälpen. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth and take what I need to get by. Doesn't make it easy. Alltså fy fan vad gott med milkshake. Jag har ju köpt de här som Apoteket har, som kostar 15 kronor styck. Så jag har köpt shampoo, jag har köpt balsam, jag har köpt duschkräm och body lotion. Och de finns både med parfym och utan parfym. Jag tog alla utan parfym. Jag ska testa dessa, Sebbe ska också testa dem och sen så ska jag... Jag vill lägga ut en recension på de här på Instagram. Om jag tycker de är bra eller så. En räv. Alltså, kan du zooma in på den lite mer i sidan? Kolla, det ser ut som Siri. Kolla hur man hoppar. Det är Siri. Nej men gud, det är kolla, jättemånga helgar. Ja, då är det här en gitt. Där är den med GPS. Där är någon som har GPS på sig. Luktar du på honom? Du behöver inte bli så arg, Sigge. Där är en stor luftballong, märkte vi. Det gick inte bra på gymmet idag. Jag är så himla anfådd. Och det är ingenting jag liksom brukar vara. Så det känns så himla konstigt att... att bli anfådd och liksom... Jag orkar inte lika mycket som jag brukar göra. Och det känns som att jag typ inte får någon luft. Jag ska in i duschen lite snabbt. Tvätta av kroppen. Och så ska jag tvätta håret imorgon. Och då ska jag också passa på att börja använda shampoo och balsamet från Apoteket. Vad är det? Kan man få visa en sak? Jag har hittat en låt. Men kris. Du ger mig jättemycket dopamin. Jag vet inte hur det ska vara det. Det är jättebra det här. Okej. But I'm not broke. Men jag ville bara säga det. Jo. Det är tur att du har hittat en låt som du gillar. Jag har lyssnat på 1000 gånger, ja. Vi har verkligen inte samma musiksmak. Nej. Nej. Men jag har aldrig sett ut som att jag lyssnar på sån här musik. Och du har sett ut som att du gör det. Så vi passar ändå lite så. Okej. Okay. Mm, för du har tatueringar och du har haft keffa hårfärger och jag är normal. Okej. Nu vet jag inte riktigt vad jag sa. Alltså jag tänker typ så här. Shampoo tror jag säkert kommer att vara skitbra. För liksom shampoo. Inte så stor skillnad. Balsamet däremot är lite så här. Osäker på om det liksom fungerar. För mitt hår. För att jag har väldigt torrt hår. Och lockigt hår. Alltså jag tänker ju liksom inte bara utifrån mig. När jag gör recensionen. Utan jag tänker ju liksom. Var någon som kanske har tunt hår. Eller normalt hår. Och så här. Utgår lite från det och jag ska även tvinga Sebbe att testa produkterna. Alltså han har ju också lite så här vågigt hår. Men han har väldigt tunt hår jämfört med mig. Så, och inte lika torrt. Så vi får se hur det funkar på honom också. Men duschkrämen kan jag faktiskt ta och testa idag också.
duschkräm, mild och återfuktande utan parfym. Rengör huden skonsamt och gör ett mjukt och krämigt lödder berikat med vitamin E, återfuktande glycerin och mjukgörande ämne från olivolja. Duschkrämen kändes bra. Alltså jag gillade själva lödret på den. Den liksom så här lödrade upp till ett ganska tjockt men ändå liksom fluffigt lödder som... Alltså som ändå känns lite så här lyxigt. För vissa duschkrämer känner jag är väldigt så här typ tunna. Alltså glödrar upp det med vatten så blir det liksom inte något riktigt skum. Utan det bara blir så här lite lödd. Och den här blir riktigt så här jätteskummig. Typ som en så här foaming cleanser. Fast mycket typ mjukare skum. Det trodde jag faktiskt inte om liksom en duschkräm som är så pass billig. Så nu så ska jag ju testa på här lite med krämen som jag fick utskriven. Så här är krämen. Man kan få den här utskriven både för rosacea och för akne. Det stod att jag skulle applicera den 2 gånger dagligen på området där det behövs. Men jag har ju väldigt känslig hy. Så jag vågar liksom inte göra det. Jag kommer att applicera alla mina hudvårdsprodukter först innan jag lägger på den krämen. För så kan man göra för att spä ut produkten lite så att den inte är lika stark. Och de här 2 produkterna från Claire's fungerar jättebra för min hud. Jag har använt dem här i flera år. Och de här är liksom aldrig irriterande eller så här. Så de fortsätter jag använda. Jag har även nu bytt ut min rengöring. Alltså jag känner inte att den så här förvärrar någonting. Men det rekommenderas att använda typ en lite mjölkigare rengöring. När man har rosacea. Så jag har en annan som jag egentligen har köpt till Sebbe. Jag använder ju alltid Sikaplast Barme. På kvällen som en nattkräm. Och jag är lite så här, alltså den är ganska tjock. Så om den typ lägger sig lite för mycket som en hinna på huden. Men sen samtidigt den här, alltså den sjunker in ganska bra i min hud. Jag har väldigt torr hud liksom. Så när jag använder den och alltså det har gått ett tag. Så har den liksom sjunkit in i huden precis som vilken kräm som helst. Så jag tror inte att det ska vara något problem. Jag tänkte bara att det kanske... Vad fan händer med vårt element? Jag beställde ju lite grejer från Elf. Och som tur är. Utan att jag tänkte på det då när jag beställde det. För då hade jag inte kommit fram till det här. Så beställde jag lite hudvård. Och det var ju hudvård som var alltså väldigt mild. Och med ingredienser som passar väldigt bra till min hud. Så då kommer jag ha ett cleansing balm, ett serum. Och ansiktskräm. Nu är denna lite insmörd så här. Så jag tänker att den ska få sjunka in lite i huden. Innan jag lägger på den andra krämen. Så vi kör lite. Lite franserum. Jag har varit jättedålig på att använda det på senaste. Jag vet inte riktigt hur. Alltså hur mycket man ska ta. Jag tänker att jag bara sprider ut det lite så här. Typ som man gör med retinol. Så blir det säkert skitbra. Det här kanske är lite mycket. Man skulle ju ta det på problemområden. Men mitt problemområde är ju typ hela ansiktet. Då kör vi ett till test här med body lotion. Jag vet inte riktigt varför jag luktar på grejerna. För att det är parfymfritt. Men det är ändå liksom en doft. Råvarorna doftar ju liksom. Men det är inte så här. Alltså det är ingenting som man tänker på så. Den var tjockare i konsistensen än vad jag trodde. Ofta så här lite billigare krämer brukar ju vara väldigt vattniga. Den känns ju härlig. Den absorberas ganska snabbt av huden. Bara så här första tanke så tänker jag att den kan vara bra att använda typ om man duschar på morgonen. Och man liksom vill smörja in sig men man vill att det ska torka snabbt för att man ska ta på sig kläder exempelvis.
Men jag som sagt, jag kommer fortsätta testa produkterna och jag kommer fortsätta testa min nya hudvårdsrutin. Och jag delar ju med mig mer och sånt liksom på min Instagram. Jag brukar ju liksom även lägga upp stories och sånt här där jag liksom typ länkar produkterna och pratar med om grejerna och sånt här. Så jag skulle säga att om ni liksom är intresserade mer av typ hudvård och smink, hårvård, så Instagram är typ bästa stället att följa mig på då. Åh, gud vad jag anförde, alltså det är så sjukt. Jag är liksom så här gott för den att vara en person som typ aldrig är anförd. Alltså det är ingenting som så här jag lider av. Till att jag liksom blir anförd bara av att prata om mening. Det är jättestörigt. Men jag tänker att det får vara allt för den här vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Ni får det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.